Okej. Okay. Okej, let's go. Ha bra race. Yep. Bra kul vett på första början. Samma. Vilken bra start. Japp, yep, samma. Kalla däck, kalla däck. Han lovesnubben på medium kom förbi mig. Det är väldigt lätt att spinna på hard också, så jag tar det väldigt siktigt. Japp, yep, jag med. Fokusera på det, på försiktigt. Precis när jag fucking sa det, skojar med mig. Long phrase, men det där var inte nice. Håll på tire-tenten nu va? Yep. Han är helt slut på fucking järet. Gult flagg? Ja, men det är bakom mig. Okej, okay, ta skadouche när han är på ensam och isolerar när jag laddar upp batteriet. Det är ett long phrase kvar. Ja, det är alltid produced. Och nu börjar jag fånga han igen, men här gången kommer jag inte ens tänka på det. Och Jojo missar. Så jag missar då på Epitelli i deras. Jag stannar ute ett par tryck. Yes. Jag tror att medium sen kommer vara väldigt jobbiga. Mm. Oj. En flipsen som bottlade. Snälla, var en sipscar. Yes! Yes. Så egentligen var det ju... olag, men man kan fortfarande smyga in, ja. Ja, det kommer här. Åh, Jojo, så jävla otur där. Han borde... åh. Aj. Och Prime Mechanics kom ut under luft. Och jag kom ut precis för att Jojo. Men också tänk att ett varv äldre däck i det här fallet är basically bara typ 2%. Jag kunde inte gå direkt, what the hell. Okej. Åh, oh, de battlar. Härligt. Hoppas han tar ut varandra. Åh, de är sida vid sida. Ja. Sevla, Flare och Precision. Oj. Precision brukar också vara väldigt aggressiv, jag hoppas de kraschar. Och han håller sig insidan, oh my god, okej, bot kommer flyga iväg nu. Mm. Han är redan... ja, han kommer flyga iväg oavsett. Jay är ute. Japp, yep. Han var redan där väldigt långt, han var väldigt långt bak en... japp. Yep. Kommer Alpine battla, för det kommer vara väldigt tight i så fall. Japp, yep, det kommer han. Aj. Fortfarande där Alpine. Och de går nästan sida vid sida. Nej, jag måste backa av in i chikanen, fuck me. Jag hade nästan Alpine där. De går jättesakta. Ja. Okej, okay, take 2 på att ta Alpine, för jag kunde ta honom för att jag har inboxat. Jag har sån straight line speed alltså. Japp, yep, jag med. Kom in Alpine. Han försvarar en horan. Jag får ut en box in mellan han och McLaren som heter, vet när han kommer bromsa. Han kan spara batteriet så mycket han vill. Ja. Samma grej igen. Oj, Alpine snurrar Jojo. Du skojar med mig. Ska göra så att något händer. Nej, jag kommer använda nu. Jag är nära nog. Kom igen, han blinkar också. Och han försvarar inte sin sida, jag var för snabb här. Jag var inte upp sen så han fick mig tillbaka. Fuck sake. Ja. Äntligen gick defensivt. Han har definitivt nedanför oss. Nej, det är han inte. Han är inte snabbare med, let's go. Han kom för när kommer jag bara använda. Det kommer ändå vara svårt att nå i båda ifall Crusation kör ett misstag. Bra jobbat, en sån. Jag parkerade på Apexen. Ingen plats för bilar. Let's go.
Okej, nej, Georgie bakom McLaren-bilen, de hörde bara dem. Det var Verstappen som hade mer pace än honom. Och den här spelaren är riktigt nice. Ja, jag vet, jag älskar det här. McDo kan inte passera oss. Men vi kan passera dem. Ja, Verstappen inte fatt oss på andra sektorn. Så jag tror han måste dumpa något sånt. Jag har inte gärna på 3 varv nu. Jag laddar bara upp ifall han kommer nära nog. Jag undrar hur långsamt går i första sektorn ifall man har rakt på sig som man rakt på sig. Oh shit, nu är han nära. Åh, för 3 sekunder. Han fucking pushar mig. What the fuck? Hey, what the fuck? Det där kommer bli en penalty. Anmäl det. Okej, jag får fan en framför. Om han gör det igen så kommer jag fan... ...fatt med honom. Väldigt, han är verkligen på gränsen och ibland går han över gränsen skulle jag säga. Jag kan inte exakt använda det. Men han har 3 sekunder oro. Han har ingen ERS kvar. Gick han i första kurven eller? Ja, det gick definitivt och lockade upp. Han var väldigt... Han har 3 sekunder. Ja. Därför, okej, jag önskar jag pushar lite mer nu, men... Du skulle jag veta att han var på gränsen där. Men anmälde så att han får en penalty så blir en code 3-4 för oss. Hoppningsvis, det är lite på de här jävla styrelserna. Jag tror han på utsidan nu med deras. Ja. Ifall du kan trycka ut honom och få en tapp för 1,5 sekund. Oh, back him up i chikanen, back him up i chikanen. Ifall du vill vara en Sergio Perez kan du backa upp honom. Jag försöker, men han fucking pushar mig, what the fuck gör han? What the fuck? Jag fick 3 sekunder. What the fuck? Vad håller han på med? What the fuck gör han? Det där kommer vara en penalty. Nu vill du veta en bra grej. Ja, han fick en till. Ja, exakt. Och du kommer inte tappa något av det, men han kommer tappa. Ferrari 3-4. Oh yes. Du behöver inte slita på domarna längre. Det är fucking... Åh, jag förtjänar det så jävla hårt. Get in there. Jag hade inget grepp och jag gick defensivt. Ja, precis. Det är exakt vad som hände. Jag hade inget grepp. Mediumsen var ju ganska slutet i slutet, så det är ett väldigt... Perfekt. Han fucking pushade mig genom chikanen. Alltså han bokstavligen pushade mig genom chikanen på näst sista val. Herregud. Han fucking...